En fortbildningsfilm från Internetstiftelsen i Sverige. Tre sätt att arbeta med digital kompetens som svensklärare på högstadiet. Jag heter Kristina Alexandersson och är ansvarig för Internetstiftelsens skolsatsningar. I den här filmen ska jag ge dig som svensklärare tre ingångar för att stärka elevernas digitala kompetens med hjälp av digitala lektioner. Låt oss börja med språksociologi och koppla det till den digitala kompetensen. I den digitala kompetensen ska eleverna förstå hur digitaliseringen har påverkat individ och samhälle. Ett sätt att göra det är att titta på språket och hur språket har förändrats med hjälp av digitaliseringen. Ett konkret sådant exempel är användningen av symboler, eller det som kallas emojis. Vi har tagit fram lektionen kring det, till exempel lektionen Reflektera kring hur språket förändras med hjälp av digitaliseringen. Den ger konkreta ingångar på hur emojis har påverkat vår språkanvändning. Eleverna får reflektera kring sin användning, de får titta på hur media, eller traditionell media reflekterar kring det och lektionen avslutas med att de skriver en insändare kring hur språket har förändrats av digitaliseringen. Ett annan, mitt andra tips för att jobba med digital kompetens i svenska ämnet är att jobba med klassisk ordkunskap eller begreppförståelse. och utgå ifrån alla de där orden och begreppen som använder i förhållande till digitala enheter. Jag ska ge två exempel på lektioner som du skulle kunna utgå ifrån. Ett, bra tips tycker jag det är lektionen Trojaner, virus, kakor och Candertrop, som har sin utgångspunkt i att prata säkerhetsbegrepp. och Eleverna får möjlighet att förstå var begreppet trojaner kommer ifrån, eller kakor eller virus och på så sätt få en ökad medvetenhet om hur de kan vara ansvarsfulla användare av digitala verktyg samtidigt som de utökar sitt ordförråd, sitt begrepp, sin begreppsvärd och på så sätt får en ökad digital kompetens. En annan sådan lektion är lektionen som heter Förstå ord och begrepp om information och desinformation. Den har sin utgångspunkt i ord som handlar om informationsspridning som falska nyheter, desinformation och eleverna får möjlighet att ta reda på vad står de här begreppen ifrån? Vad har de för ursprung och hur används de? Och när ska vi använda dem och inte använda dem? Och får på så sätt en möjlighet att utveckla sin kritiska, ansvarsfulla användning av språket som verktyg för att beskriva den digitala verkligheten. Mitt tredje tips för dig som är svensklärare det är att använda den delen som handlar om informationssökning och källkritik och koppla den till att stärka elevernas digitala kompetens. Här är digitala lektioner en resurs med mycket material och jag ska ge dig flera ingångar som du kan ha för att jobba med ett arbete som handlar om informationssökning konkret tips, det är att utgå ifrån att lära eleverna metoder för att söka på nätet. Och för det materialet har vi tagit fram lektionen Sökkritik, som handlar om att man tittar på söktjänsternas möjligheter, vilka söktjänster som finns, hur de fungerar, man jämför, man analyserar sökresultaten. Det är alltså en lektion i informationssökning på nätet. Sen har vi också lektionen Undersök och diskutera sökalgoritmer som är en lektion som också utgår ifrån söktjänsterna och så får eleverna titta på hur fungerar söktjänsternas programmering? Lektionen slutar i att eleverna har en diskussion eller en debattövning kring just sökalgoritmer. Det naturliga är ju sen att prata om kritisk granskning av det material som man hittar genom sökningen. Och här har vi tagit fram lektioner som handlar om digital källkritik. En sådan lektion är att granska skolans webbplats, som handlar om den klassiska källkritiksmetoden, att man tittar på beroendetendens. Och så granskar man skolans webbplats och tittar på vad har den för syfte, vad har den för funktion, vilken är tänkta mottagaren? Och eftersom eleverna kan skolans funktion och har mycket kunskap om skolan som sådan så blir det här en enkel övning i att granska en källa och göra en källkritisk analys. I arbetet med informationssökning och källkritik ligger att man ska lära sig hur man får använda andras material och hur man gör korrekta referenser. Och för det arbetet har vi också tagit fram en lektion som kan stärka elevernas digitala kompetens som heter Hur får du använda källor på internet? Den handlar om källreferenser, hur man får citera och hur man refererar till olika källor. Det är en klassisk skrivövning på ett sätt. I, kan man göra ett, hur gör man ett citat? Och hur gör man ett referat? Hur gör man referathanteringar? Hur gör man källförteckningar? Allt sånt närmar vi oss i lektionen Hur får du använda källor på nätet? Så är du svensk lärare så är mitt tips använd digitala lektioner för att stärka dina elevers digitala kompetens. Det handlar om att kunna förstå digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. Det gör man genom att lära sig begrepp, genom att förstå hur digitaliseringen påverkar vårt språk, genom att kunna värdera och kritiskt granska information som man tar del av. Att kunna använda och förstå digitala verktyg. Ja, man ska kunna förstå hur söktjänsterna fungerar, kunna kritiskt använda dem medvetet. Och därför har vi tagit fram lektioner som den i sökkritik eller den som handlar om att diskutera sökalgoritmerna. Att kunna kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt till digitala med teknik Ja, det handlar ju källkritiken om, sökkritiken, men också lektioner som handlar om emojis och språkanvändning. När kan vi använda vad och reflektera kring det? Att kunna lösa problem och omsätta idéer till handling på ett kreativt sätt. Ja, även det får eleverna möjlighet att göra i samband med arbetet med digitala lektioner. Hur kan de använda digital teknik för det? Du vet väl att Digitala lektioner, det är en öppen, fri resurs och du kan ladda ner allt material från Digitala lektioner, antingen till din egen Google Drive eller som ett PDF, eller så kan du dela material direkt med eleverna via Google Classroom. Vill du få de senaste nyheterna, så prenumerera gärna på vårt nyhetsbrev, så skickar vi ut det till dig. Så är du svensklärare så är mitt tips, använd digitala lektioner för att stärka dina elevers digitala kompetens.